Stod här med Tobbe Karlsson inför matchen mot Kristianstad idag onsdag. Vad tror du vi kan förvänta oss för matchbild idag, Tobbe? Ja, jag tror det är två lag som inte vill bjuda på speciellt mycket. Det är ju som sagt var playoff-match hela tiden här nu och det gäller att spela väldigt tajt över hela banan och spela med stora marginaler. Vi har ju spelat innan mot Kristianstad med bra facit, så det gäller att försöka hitta det spelet som vi har haft mot dem innan. Vi såg ju förra matchen Karl-Johan gick av isen där på slutet. Hur ser skadeläget ut där? Ja, Roger är ju fortfarande borta då med sin handskada och Karl-Johan fick väl en liten lätt hjärnskakning, så han blir ju borta idag och kan även vara osäker till helgen. Jag såg det på isen igår också, ute på lagsträningen. Hur kommer det se ut framåt här? Ja, det är väl inga konstigheter. Jag har varit med på isen förut, men tanken är väl att jag ska komma ner i båset igen och hjälpa till och kanske försöka föra in lite energi. Det är inga konstigheter egentligen, utan Micke är fortfarande tränare och Niklas också, och de kommer fortfarande att matcha laget. Så här, va? Min uppgift blir väl mer att hålla humöret uppe på grabbarna och pusha på dem lite och sen komma med lite tips och idéer. Så ja, det blir två ögon till. Konstigare är det egentligen inte. Serien här nu, alla matcher, det är som du säger här själv, det är playoff-matcher alltihopa. Lagen som kanske har legat lite längre ner, börjat om på nytt och har ny kraft. Vi ser resultat i serien som vi kanske inte hade förväntat oss. Det här är hur tufft som helst. Vad tror du händer här framåt nu? Ja, det är väl allt farligt att spekulera kanske, men jag tror att varje match kommer inte att bli så här nu. Alltså, varje lag kommer att sälja sig väldigt dyrt. Existensen står på spel, så att säga. Så att, jag tror det blir tajt varje omgång. Då tackar vi Tobbe och önskar lycka till inför kvällens match.